Crash Diet är bandet som har återförenats efter en ganska dramatisk separation faktiskt. De la ju egentligen av innan de fick riktigt fart på internationella karriär. Sångaren avled och de hade mycket problem med droger och trassel i bandet. Så nu är de här igen. Och se till att hålla fast i yoghurttallrikarna för nu blir det åka av. Vad heter låten då? Från plattan The Unattractive Revolution kommer Like a Sin. Varsågod. Unattractive Revolution, och den här låten heter Live Like a Sin heter den. Crash Diet är ju bandet som har återförenats till många glädje. Ni är här den här morgonen och spelar. Plattan har inte kommit ännu, men singeln släpptes förra veckan, eller hur? Det stämmer. Vad var det som hände att ni hittade tillbaka till varandra? Ja, det var ju ett gemensamt intresse för det hela. Liksom. Alltså, vi vill ju lira vidare vår musik och sprida budskapet vidare liksom. Och vi hade en enorm fanbase liksom, som supportade oss otroligt mycket och ville ju liksom, ja, se mer av det här liksom. Och vi kände ju liksom, när vi träffades igen sen, att det här var bara för liksom, det är för mycket att kasta bort. Då funkar det. Ni har samarbetat med en ny amerikansk producent, inte så? Ja, just det. Kevin Turco. Ja, det är inte en helt okänd snubbe, eller? Nej, han är en riktig tungviktare. Ozzy Osbourne, Shania Twain, Britney Spears, Dolly Parton. Crash Diet. Crash Diet. Vad har han gett er då? Han har putsat upp oss. Han har gett oss tyngre. Vad sa han hade lyssnat på er på demon första? Vad han sa? Ja, han älskade det. Mm. Han har ju mixat plattan, så han har ju fått det låta jävligt saftigt faktiskt. Känns det bra nu då? Tycker ni att det var ett beslut att hoppa på det här igen? Absolut. Vi känner att vi har gjort helt rätt. Liksom. Och det är helt klart.
jag har så jävla mycket att ge. Liksom. Så att, nu är det bara att köra. Ni höll på en del med droger och annat skit förut. Gör ni det fortfarande? Det, alltså, nu är vi återigen i spelet och nu kommer vi göra det här på rätt sätt. Liksom. Någon turné? Mm. Ja, vi ska spela hela tiden, från och med nu. Liksom. Mm. Kom till Falun på fredag. Falun på fredag och USA. Sen fortsätter det bara. Ja, förhoppningsvis i slutet på året kanske vi börjar på nästa gång. Sånt där. Men första spelningen är bara 2 decimeter bak, nämligen där borta. Exakt. Så ni hoppar upp på scenen där. Vad är det för låt förresten? In the Raw, som är singeln som släpptes i förra veckan. Just. Vad handlar den om? Oj, den handlar det om... Det vågar vi inte säga. Vi kan väl berätta lite grann... vad som händer imorgon, eftersom vi jobbar då också. Ja, det är fredag. Vi ska ha lite fredagsmys och det blir rosa mat, som det kallas för. Det är en kokbok som handlar om homokäk, kan man väl säga. Ja, ah, kul. Micke Nyqvist kommer hit också. Han har premiär på en föreställning. Det är Lars Norén, föreställning på Dramaten. Han kommer hit och berättar om den. Mm. Vi har panelen på plats, Viggo, Nisha och Johan. Mm. Jag skulle tro att vi också hanterar budet om Luciano Pavarottis död på ena eller andra sättet också. Mm. Ni är välkomna att titta på oss imorgon. Vi börjar 17:50. Men nu, ja. Crash Diet från nya plattan. Mm. In the Raw. Yeah. Kör på! Oh,